I Guds den nåderikaste barmhärtiges namn, all tacksamhet och pris till vår Allah, världens Herre. Vi vittnar om att det inte finns någon sann gudom, värdig och kraft förutom Allah subhanahu wa ta'ala. Den profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahs profet och sändebud. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: vi har endast nedsänt dig som en barmhärtighet och nåd till mänskligheten. Det var han som inte pratade från sitt eget förnuft. Det var han som blev lärd av Gud. Och det var han som Gud visade i Koranen och sa: du har den bästa karaktären. Imam påminner sig därefter om Guds fruktan. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: och ni som tror, frukta Gud och säg ett gott tal. Den här månaden och specifikt imorgon så inträder profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam födelsedag. Gud säger i Koranen att han nedsänder den här Koranen för att ta ut människor från mörkret in till ljuset. Så därför säger imamen: låt inte de här fredagsbelikerna gå till onytta och endast vara tal som sägs, utan låt dem vara projekt som vi startar med oss själva för att bli bättre. Förra gången så pratade vi om att följa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Den här gången ska vi prata om hur vi kan följa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i våra hem och med våra familjer. Om en människa följer profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam så kommer han att leva ett gott liv och han kommer att uppnå höga nivåer i paradiset. När man tar nästa steg i livet och blir äldre och gifter sig, där äktenskap är halva religionen i islam, så ska ens rättfärdighet och Guds fruktan öka och inte minska. Imamen ställer frågan: vad har vi gjort med varandra som par i hemmen? Aisha, Allah var rädd, men återberättat att hon en gång från sömnen och hittade inte profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Därefter så såg hon att han var hennes bön kallandes hans herre. Och profeten brukade lika så även uppmuntra kvinnorna att i hemmet att vakna upp till bönerna. Så där ser vi att i relationen så hjälper båda varandra. Hur många gånger har vi bett med våra partners i hemmet? Hur många gånger har vi bett med våra barn i hemmet? Och hur var profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Profeten Muhammad sallam i hans hem, han brukade gå i hans familjs ärende. Han brukade dammsuga i sitt hem, han brukade sy sina egna kläder. Och Aisha lika så. De samarbetade livet för att uppnå harmoni och lugn i hemmen. Om man plötsligt får ekonomiskt vård eller är i en sådan ställning, så kollar vi tillbaka till händelsen där en man kom till profeten Muhammad sallam och sa till honom: jag är hungrig och jag kan inte stå på mina ben och jag behöver mat. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ställde frågan till sina hem och sa: har ni mat? Så de svarade honom: nej, vi har endast vatten. Där ser vi att hur profeten sallallahu alaihi wasallam kunde leva i harmoni med sina fruar trots att de hade det svårt. Trots det så hade de tålamod med varandra. Vi måste även efterlikna profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i hans karaktär. Hur ska vi då göra med barnen och deras uppfostran? Profeten säger: uppfostra era barn på tre saker. Kärleken till mig, och kärleken till min familj, och kärleken till att recitera Koranen. Imamen ställer frågan: vet våra barn om kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Och frågan är: vet vi om kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Om inte vi vet, vem ska då lära våra barn? Våra barn kan ingenting av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så hur ska de då kunna älska en människa som de inte har fått lära känna? Har vi berättat till dem om historierna med profeten och följeslagarna? Har vi lärt dem om bönen och hur man ska be? Och har vi fått dem att tycka om bönen precis som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gjorde med de unga följeslagarna? Vi ser hur en händelse i profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam en gång hjälpte med två av de unga följeslagarna och deras mamma såg på. Och när barnen trädde in så gick han inte till moskén och bad, utan han samlade barnen och klädde barnen och lät dem be bakom sig, och mamman lika så. Hur många gånger har vi lett våra barn i barn eller låtit dem leda så att de motiveras till att lära sig att börja be? Har vi gett våra barn förtroende så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam brukade ge de unga följeslagarna förtroende? När profeten sallam såg en mamma säga till sin son: kom, jag ska ge dig någonting gott, så sa han till henne: ska du verkligen ge honom någonting gott? Så sa hon: ja, jag hade tänkt att ge honom en dadel.
Så han sa till henne, om du inte hade, om du inte ger mig en dadel så kommer det skrivas som en film som att du har sagt en lögn. Har vi gjort något roligt till våra barn och deras kompisar och uppmuntrat dem? Profet Hamza Sallam, han sa en gång till barnen, spring fram till mig och omfamna mig och visa mig vem av er som är snabbast. Och de sprang till honom och han kramade om dem. Har vi lärt våra barn vad de ska säga vid olika tillfällen? Har vi lärt dem vad de ska säga när de går in i hemmen? När de går ut, när de går in i moskéerna och ut i moskéerna? När de ska äta och efter de har ätit etc. Och om vi inte vet så är vägen dit väldigt enkel. Vi kan köpa en liten bok, en liten samlingsbok med olika hadither där Profeten Sallam har sagt dessa uttalanden. Och börja lära oss. Om vi inte kan lära oss mycket så en hadith per månad. Tills att vi har memorerat dessa dagliga påkallelser som en muslim bör veta ska se under sin dag. Vi vill förändra vår verklighet, säger imamen. Och komma ut med nyttor från dessa fredagspredikerna. Under helgen så firar profeten Muhammad sallam födelsedag och hans ihågkomst med era barn och era familjer. Och lyssna inte på den som säger att det här är innovation. För våra barn kan mer om kändisar och idoler än vad de kan om profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Köp en liten samlingsbok och upprepa de här haditherna med era barn och kom ut med nyttor så att vi kan öka kärleken. Ge oss själva och med våra familjer och i våra hem. Och om jag sagt någon i den här världen så är det ändå som Allah subhanahu wa ta'ala. Och om jag sagt någon i den här världen så är det ändå som Allah subhanahu wa ta'ala.